Ja, och sen? Och så här har jag 980. 980, ja. Jaha. Ja. Och så sån. Här har jag 90. 90? Ja. Ja, och du? Vet du dina? Ja. Exakt? Ja, inte riktigt. Jag har tagit med mig ett måttband här. Kommer du inte ihåg hur du var? Och så börjar vi med midjan. Gör man så här? Ja, jo. Är det på rätt ställe? Ja, jag tror det. Hon andas in nu. Ja. Hur mycket blir det? 62,5. 62, nu la du på lite du. Träcker fram kjolen, jaha. Ja. Vad ska vi träcka fram här då, när vi tar det här maten? Och upp till så har hon alltså... Kom och hjälp mig nu du snäll, för att jag blir så där hem. Okej, okay. Hur mycket blir det då? Kommer du ihåg vad du hade? Jag vill se. 110. 390. Och här nere då? Här. Vad säger man att det här är för mått? Hoftemål ser vi, tror jag. Hoftemålet? Hoftemål, ja. Är det inte en rompemål, nej? Och det blir 92. 91, 92. Ja. Det är ganska lustigt. Då har du alltså ungefär, säg nu exakt vad du hade, för jag tror att du vet exakt vad du hade. Jag hade 92, 58 och 90. Och om ni minns hennes siffror så ska ni veta att det gamla klassiska idealet, de där yppiga damerna ni vet som vi ser i bilder och skulpturer, de tror vi var så oändligt mycket större, att våra flickor har blivit så mycket slankare. Det är inte alls sant.